Hej, hej. Jag har fått lite julklappar här. Vi ser vad jag har fått för någonting. God jul, Magnus Önskejogg. Det är min lillebror. Se vad han har gett mig för någonting. Jag ser väldigt inbjuden ut med stor. Med stor snör, fin snöre. Jag klipper. Jag orkar inte öppna för handen. Man får fuska när det är julafton och klippa. Vi ser vad det är för spännande. Fint band. Vi ser vad det är för någonting. Massa tomtar med fina inbjudande skägg och sånt där jag har. Vi ser vad de bjuder på för någonting. Vi ser vad det är för någonting. Nu kör vi. Vad är det för något spännande? Vi ser om vi klarar det. Min kära far fick ett presentkort på jula. Tycker han om att handla på. Kommer han säkert köpa en långärmad tröja där. Vi ser vad jag får på någonting. Detta var inte så jävla lätt att öppna med en hand. Nu kör vi igen. Jävla julklapp, jävel. Ja. Min kära syster fick ett Arken Zoo. Hon är väldigt mycket glad tycker om hundar. Som fick Arken Zoo av mig. Nu kör vi. Här är skit som visslar om det. Det ser ut som man har beställt grejer från Tradera. Men det är det faktiskt inte. Det var direkt. Tack så mycket, Magnus. Ja, varsågod. Titta, en Gore Glory skjorta. Tackar vi så hjärtligt för. Perfekt, har man perfekt att spela tv-spel i. Jag slår vadet en inköp på Hörby lokprisaffär som ligger, 5-6 mil från Malmö, ni som inte bor i Skåne. En Gore Glory skjorta. Så de som inte bor i Skåne så ligger 5-6 mil från Malmö. Kör vi nästa. Varsågod. Kör vi nästa. God jul, Luna, önskar mig Kristen. Luna är min lilla söta katt. Pappa är min lilla söta katt. Och familj Kristensson, det är min mamma och mina syskon och andra människor. Vi ser vad de har gett till lilla Kristen för något. Lilla Kristen fick inte följa mig för att jag tror inte han går så bra ihop med deras hundar. Vi får se vad han får för någonting. Han har fått, vi skulle vara att han fått kattgodis. Han tycker om kattgodis. Ja. Jag gör världens sämsta unboxing-video nu precis till YouTube. Folk kommer att få åka berg- och dalbana och se min video. Kommer att bli yra i huvudet ju. Så dåligt filmat det är ju. Vad jag öppnade min video? Vad jag svar? Adi. Det är så fint att jag inte vill det ju. Ah, jävla skit. Det är ju själv jag. Ah, sånt skit. En hel månad. Tack så mycket, Rika. Tack så mycket. Jag har gjort en sån här själv. Som jag gjort själv. Det är hittat den. Jag fick du någonting. Ja, så detta är världens sämsta, men låt det vara, jag filmar. Jag filmar till YouTube. Min hand, detta är så, det är världens sämsta unboxing-video på detta ju. Jag ser. Wow, jag fick upp den. Nu kör vi, vad det är för något spännande. Vad kan det vara för någonting? Hej! Kattsejlar är det ju. Nej! Kattsejlar. Det är en sån här filmer. Anna Boin. Den är hennes
Det ser ni, jag var ny i filmen. Det verkar vara... Alltså, här är det är säkert bra filmer. Men det är tyvärr inte New York Ripper och Cannibal Holocaust, men det är säkert bra filmer ändå. Här är min pappa. Han har fått från jag. Jag ger Andrew in. Jag tror det är häftigt. Kör vi nästa. Kör vi nästa grej. God jul, Magnus önskar Fanny och Doris. Det är hundarna. Pappa. Öppna mig med från julklappen. Tack så mycket. Det är någonting mamma tyckte hon måste ta om. Han har inte kommit så långt. Det är jag faktiskt. Nej, jag vet. Jag tycker de efter, Magnus. Fin. Mamma, du klarar för dina skör. Det är skit. Bussen. Det är nog räckare. Oj, titta. Jag fick Dickie Roberts i Kjellstar. Det är någon sån parodi på vad säger jag, värdelösa gamla barnskådisar. Det kan jag säkert vara jätterolig. Kör vi nästa. God jul, Magnus önskar Addy. Okej. Okay. Det är han killen sitter i svart skjorta där borta. Så vi har fått av honom. Nej, jävla skit. Så det är ett presentkort. Present på Claes Olsson, vad var det då? God jul, Magnus. Önskar Addy 100 kronor. Perfekt, det är alltid något man kan hitta där. Verktyg eller annat. Kör vi ett här. God jul, Magnus. Önskar pappa Luna. Det är pappa och min lilla katt. Så jag skjuter dem först. Vi ser vi har fått min kära far och hans katt. Vi ser vi har fått dem. Vi ser vi har fått dem för någonting. God jul, Magnus, jag tack så mycket. Okej. Okay. Jag har fått min kära far och fått dem här för något. God jul, Magnus, önskar pappa Luna. Jag fick 200 kronor om. Nej, det är ju han, Ingmar Bergman. Jättebra. Perfekt. Vilka mamma då? Jag har två paketer kvar. Vad tycker ni, kära tittare? God jul, bror Magnus, önskar Ulrika och Bella. Bella, det är hon. Det är som Bella. Nej, men du vet inte om du tyckte det var jättefint här på mig. Det är ju att du tyckte det är. Oj då, vad är detta för något? Aj! Det ser ut som ett kuddfodral. Ett örngott med kudde. Perfekt. Det har jag själv gjort. Som du har själv gjort. Jag tackar så hjärtligt. Rikt, detta. Har jag själv gjort. Det är skitsnyggt. Skitsnyggt. Ja, jättesnyggt. Tackar så hjärtligt. Ja. Har vi en grej kvar? God jul, Magnus önskar Jorg. Jorg, det är han i grön skjorta där. Jag tänkte också varför... Jag tänkte det i höstas. Varför har han så jävla mycket pajpaket i sitt rum? Tack så mycket.
Ja, ah, jävla skit. Får jag låna sax av någon? Nej, jag har inte fått den. Nej, ni har fått tillbaka den av mig. Jag har inte den av mig. Rik jag har. Vad är närmast då? Vad detta verkar vara en sista julklapp. Säg vad det är för någonting. Jag känner viss. Jag tror inte man är... Det är alltid bra med sån här... Vad heter de? Vad är detta här? Matavfallsposer ser ut som det är ju. Det var nog så att det är en av de bästa grejerna att skicka DVD-filmer i, så är det motavfallsposer på sig någon. Vi ser, vi klarar detta. Här står det vasydisk.se 040, det ligger i Malmö. Ni som inte ligger i Malmö gör det. Mora, skånsk lågbudgetskräckfilm och Broken Flowers med världens bästa Bill Murray. Ja, tack så mycket. Det var nu alla mina julklappar. Jag tackar så hjärtligt. Yes, tack, tack. Jag ska ha mig en.